Ja, då kör vi första vloggen. Vi ska prata lite om som jag skrev där i början, om allt möjligt. Och självklart också en hel del Raseborg. Jag tänkte att jag börjar berätta lite om mig själv först. Jag är då Bella Alén och en trebarnsmor som bor i Ekenäs i Österby. Kommer från början från Karis. Men har bott här i Ekenäs nu redan väldigt, väldigt många år. Och kommunalpolitik, för 4 år sedan så fick jag frågan om jag ställer upp, och jag har inte varit så jätteengagerad i politik hela mitt liv, utan det är nog nu som jag har fått en kanske blodattan för det, och det är därför som jag ställer upp. Det här, jag tycker att jag har ännu mycket som jag vill göra för Raseborg och i Raseborg. Mycket som känns på hälft, så att det är därför som jag ställer upp som kandidat. Sen är det ju som sagt upp till er väljare att rösta, att vem vill ni ha som invalda i kommunalpolitiken. Men jag har trivats bra. Jag tycker att jag har fört en kiva dialog med alla invånare. Och känner själv att tröskeln att ta kontakt till mig har varit låg. Att man har tagit kontakt med alla möjliga frågor. Och har jag inte haft svar så har jag ju självklart tagit reda på och på det sättet försökt vara en röst där i beslutsfattande. Ja, som sagt, vad ska jag till här? Jag har skrivit upp lite anteckningar, det är därför jag kollar ner här. Lite sådana här luntlappar måste jag nog ha. Och här står då att corona och kommunalvalet, och det är ju därför som jag har valt att köra en sån här vlogg, att man vet ju inte hur det blir nu med alla de här kaffeträffarna och valdebatterna och hur väl man får fram sin sak. Jag försöker att längs med vloggen här så ska ni få en inblick lite på vem jag är och mina värderingar och vad jag tycker och tänker, för att det är ju nog väldigt viktigt att man röstar på en sån som man. Åtminstone värderingarna ska vara ganska lika. Så, ja. Men gärna, ni får gärna skriva kommentarer här vad ni tycker att ni vill att jag ska ta upp för ämnen. Det är ju mycket skola som pratas, det är mycket äldrevård, det är byggen, det är kultur, det är bibliotek, det är idrott, annan fritidsverksamhet. Det är mycket som en stad erbjuder sina invånare. Massa är ju lagstadgar, men Raseborg bjuder också en hel del för sina invånare som inte är lagstadgade. Och det finns mycket av dem som jag tycker att är väldigt bra, som jag gärna ser att vi håller kvar. Så ja, inte hade jag så jättemycket mer. Jag tänker inte hålla de här bloggarna så jättelånga, för jag vet av erfarenhet att ingen orkar titta på halvtimmes presentationer när en sitter och snackar för sig själv. Och därför har jag också tänkt att jag kanske ska se om jag skulle ha fått några partikamrater från Raseborg med här. Och så kan vi kanske tillsammans med henne prata om något ämne som ni tycker. Så att skriv gärna i kommentarsfält här under att vad det är ni vill att jag ska lyfta fram här, eller om det är något annat ämne som ni undrar hur jag tycker och tänker, så ska jag försöka formulera det mig så här via bloggen. Inte hade jag så mycket annat den här första gången. Det är väl lite en testvlogg också, för att se att får jag tekniken att fungera, får jag layouten att fungera, får jag ljudet att fungera, men att nu är det verkar det vara i paket så pass mycket. Så tack för mig för den här gången, så hoppas jag att vi ses snart igen. Ha det bra, hej då!